Un chiste de mucha esquina. Y debe de producir a mi nada. Är du lite låg? Lite låg till mig. Hon tog sig på sin mamma. Och sen tog hon sig in i den här lilla honom här. Sen tog hon sig på sin mamma. Så mycket. Du. Ja, det var intressant. Det kommer till barnen från det är för länge. Ja.